Ella Magnusson spelar titelrollen i filmen om Monica Zetterlund som heter Monica Zeta. Hon beskrevs ju som ett lingonris i ett cocktailglas. Vad ska det betyda och är det en adekvat beskrivning tycker du? Det var det som Tage Danielsson skrev en gång. Mm. Ja, det tycker jag är en adekvat beskrivning. Det handlar om att lätt akklimatisera, liksom. Behålla sina rötter men att också kunna bege sig ut i världen. Mm. Det är väl adekvat. Du är ju popsångerska, jazzsångerska, du har gjort 2 skivor. Inte så mycket skådespelarbakgrund innan det här, eller? Inte ett skvatt. Alldeles nytt. Skolteater? Nej, tvärtom. Jag fick ju alltid spela piano på skolteatern så det är helt sprillans nytt. Men kan du ändå se att det finns, alltså det finns i artisteriet eller i, när man sjunger även visst mått av skådespeleri? Absolut. Alltså när man går på en scen så går man in i ett mode som är ganska likt. Som slår på liksom en växel. Så det är inte så nytt. Men själva liksom forumet så här är helt första gången. Åh, det är skönt när mitt Stockholm är grönt. Sakta gå hem genom stan. En kyss, sen går man sakta. Hur fick du rollen? Genom en spelning på Södra Teatern. Som någon i publiken tipsade om mig. Så gick jag dit och gjorde det, så var det jättekul. Och sen fick jag komma igen och så var det ännu roligare. Och sen... Men hur kände du då? Det här blev det viktigt att få den här rollen då? För det var antagligen konkurrens med andra personer som kanske hade mer skådespelarerfarenhet. Ja, absolut. Det började som en personlig utmaning för mig att gå utanför det som man är van vid. Liksom. Och sen, ju längre det gick, ju mer liksom, gick man inför det, ju viktigare blev det till slut. Ville man verkligen ha den? Så att det var liksom ett sånt trappsteg, kan man säga. Du pratar ju någon form av skånska, men det gjorde ju inte Monica. Någon form av skånska. Nej, hon pratar värmländska eller rikssvenska. Det gick lite upp och ner så här. Jag har lyssnat så mycket på henne. Så ibland var det, när hon var ung så pratade hon mer så här rikssvensk, så här fin skådespelerska dialekt. Och sen var det mer värmländska med åren. Stopp. Kan vi stoppa? Ja. Varför inte börja lite enklare i början? Det är så pang på direkt. Men kan vi inte prova att börja med basen till exempel? Så att sång och bas inleder och så kan flöjten och det komma på sig. Det har inte gått så hårt åt värmländskan i filmen, men det finns en liten touch ibland. Kunde du känna att när du jobbar så nära en person så där att du kunde börja identifiera dig och liksom relatera till den där personen under arbetet? Under inspelningen såklart så var jag så djupt inne i det så att då liksom, jag hade gjort så mycket research att det var liksom ett förarbete där man liksom insöp allting och sen när vi började spela in så slutade jag titta på några bilder och bara var i det. Och då skulle du sitta i kroppen så då hade man det i sig liksom. Vem är den där snubba som står och glömmer? Det är Vilgot Sjöman, regissören. Är det Vilgot Sjöman? Ja. Sista inspelningsdagen sa jag adjöss i spegeln på toaletten på Lidingö. Jag gick upp och sa hej då Monica. Just nu så fokuserar jag på min skiva och så här. Och sen, jag tycker filmbranschen är superkul, fantastiskt, lärorikt och jättekul tid i mitt liv. Och det hade varit jättekul att göra det igen någon gång om det dök upp något kul. Liksom. Ska vi säga så här att filmbranschen är lite roligare och lite bättre än musikbranschen? It's different, men jag kan inte vågskåla något så här. Du behöver verkligen inte, tack så hemskt mycket. Tack så mycket. Vad trevligt.